Hallå? Abraham? Ja, god dag på dig, min lille pojk. Är det Ludvig? Usch, vad besvärligt allting är. Varför det? Du ska ta livet lätt. Det är inte så invecklat som du tror. Jo, nog är det invecklat alltid. Jag bara fryser och fryser. Usch. Nej, men så tråkigt, Abraham. Fryser du? Och inget varmt har man att dricka heller. Har Ludvig inget varmt och stimulerande att skicka med? Jo, mensan, kaffe, Abraham, kaffe. Ludvig vet väl att det är fult att hamstra. Hamstra? Inte behöver du hamstra för det inte. Nej, då min lille pojk. Usch. Det finns ju gevaliga hushållsblandning, ersättningskaffe, Abraham, och gott. Säger Ludvig det? Gevaliga? Ersättningskaffe som är gott? Nej, men det var och för väl. Jo, jag kan tänka mig det. Till och med pessimisten lyser upp när han får smaka gevaliga hushållsblandning, ersättningskaffet för både pessimisten och optimisten.